Ja, i medias granskning då utav Kommunals och Lyrans verksamhet och ekonomi så har ett flertal allvarliga incidenter kommit fram. Flera av dessa är mitt ansvar. Och jag har också gjort misstaget att inte vara helt sanningsenlig. Kommunals kassör Anders Bergström meddelade på en presskonferens på torsdags eftermiddagen att han avgår med omedelbar verkan. Under onsdagen avslöjade Aftonbladet att fackförbundet Kommunal spekulerat hundratals miljoner kronor i krog- och konferensverksamhet. Anders Bergström lämnar omedelbart uppdraget som kassör och tredje vice ordförande i Kommunal. Han lämnar också en rad andra uppdrag som är knutna till sin tidigare position, däribland som ordförande för handelsbolaget Lyran. Kommunal hyrde ut sin lyxkrog i Stockholm till shower med sexanspelningar och Aftonbladet avslöjar att flera av fackhöjdarna utnyttjat förbundets lyxiga skärgårdsanläggning utan att betala för sig. Vår styrelse har givetvis uppmärksammat det här. Vi har sammanträtt kring det så sent som idag. Och den ledande personen i förbundsledningen har ju också avgått som en konsekvens av den här uppmärksamheten. Du har själv bott gratis på Marholmen privat vid ett tillfälle? Vid ett tillfälle har jag gjort det. Jag har varit på Marholmen privat många gånger eftersom jag har en egen sommarstuga och bor i lägenhet. Vid ett enda tillfälle har jag missat att betala fakturan utav lite speciella omständigheter. Många beskriver det här som en pampkultur. Vad säger du om det? Jag förstår att man uppfattar det så. Jag förstår verkligen det. Och det ber jag om ursäkt för. Men jag vill nog ändå mena att vi i allmänhet i Kommunals förbundsledning inte uppfattas som pampar. Jag känner inte att jag upplevs så, varken av anställda, förtroendevalda eller medlemmar. Expressen mötte på torsdags eftermiddagen statsminister Stefan Löfven i samband med de nordiska socialdemokraternas årsmöte på Lidingö utanför Stockholm. Han kommenterade då för första gången avslöjandena om fackförbundet Kommunal. Stefan Löfven, det mest upprörande i den här kommunalhistorien, vad är det? Nej, jag vill inte gradera det, utan nu har det gjorts ett avslöjande, det speglas i Aftonbladet på det förtjänstfulla mediearbete, journalistiskt arbete. Men innan vi måste åtminstone, rättare sagt Kommunal, måste åtminstone först få dra slutsatsen av vad som har hänt, redovisa för sina medlemmar innan någon annan utanför organisationen drar sina slutsatser.